Vi övergår till att debattera svaret från statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 796 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, om Universitets- och högskolerådets validering av utländska gymnasiebetyg. Okej. Ledamoten joggar. Jaha. Men då kanske vi kan göra så här att statsrådet kan läsa sitt svar. Så tänker jag att interpellanten rimligen har tagit del av det i förväg. Så att, varsågod. Då har vi som sagt, vi debatterar svaret från statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 796 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, om Universitets- och högskolerådets validering av utländska gymnasiebetyg. Och jag lämnar först ordet till statsrådet Matilda Ernkrans. Herr talman, Markus Wiechel har frågat mig om det är rimligt att svenska elever som studerar i ett annat skolsystem ska straffas för att det skolsystemet lyckas bättre än det svenska med att få elever att prestera maximalt. Han har vidare frågat hur jag kan förklara nuvarande beräkningsmodell om avsikten är att betyg så långt som möjligt ska jämställas med sökande med betyg från den svenska gymnasieskolan och att elever oavsett i vilket land de studerat ska konkurrera med likvärdiga villkor. Han har också frågat vad jag menar att en elev som har studerat utomlands med maxbetyg ska göra för att få samma chans som en elev som har gått i svensk gymnasieskola att komma in på de mest attraktiva utbildningarna vid Sveriges främsta universitet. Vidare har han frågat mig om de kan förvänta sig att jag vidtar åtgärder för att ändra nuvarande beräkningsmodell. Som jag svarat Markus Wiechel på i en tidigare fråga på samma ämne är det Universitet- och högskolerådet, UHR, som meddelar föreskrifter om meritvärdering av betyg. Detta innefattar att bestämma hur betyg från utländsk utbildning ska värderas i förhållande till betyg från gymnasieskolan i Sverige. Utgångspunkten är att sökande med utländska betyg så långt som möjligt ska jämställas med sökande med betyg från den svenska gymnasieskolan. Alla länder har olika antagningsregelverk och detta avspeglas också i hur man bedömer gymnasiebetyg. Det är enligt UHR vanligt att man i andra länder har ett regelverk där man inte bara tar hänsyn till gymnasiebetyget utan även andra kriterier medan man i Sverige använder gymnasiebetyg och högskoleprov bland annat som urvalsinstrument. Det innebär att betyg i det svenska systemet har en större konsekvens än i många andra länder i och med den urvalsfunktionen de har vid antagning till nästa nivå i utbildningssystemet. Utan en justerad värdering av utländska betyg skulle elever som har gått i den svenska gymnasieskolan kunna få svårt att konkurrera om platserna på populära högskoleutbildningar. Det är alltid tråkigt när personer som arbetat hårt inte kommer in på sin drömutbildning. För den enskilda kan det påverka hela livet. Huvudregeln för fördelning av platser vid urval till högskoleutbildning är att minst en tredjedel ska fördelas på grundval av betyg, minst en tredjedel på högskoleprovsresultat och högst en tredjedel på av högskolan beslutade urvalsgrunder.
Detta innebär att det finns andra möjligheter än betyg att konkurrera och antas till en högskoleutbildning. UHR är regeringens expertmyndighet och bäst lämpad att göra bedömningar om meritvärderingen av utländska betyg. Det ligger inom UHRs uppdrag att löpande utvärdera konsekvenserna av antagningsreglerna. Att myndigheten reviderar sina föreskrifter utifrån nyare antagningsstatistik visar att myndigheten genomför dessa analyser och också gör revideringar då det är nödvändigt så att sökande till högskolan ska kunna konkurrera på likvärdiga villkor oavsett vilket land de genomfört sin gymnasieutbildning i. Jag avser inte att föreslå några ändringar i myndigheternas föreskrivningsrätt på området. Tack. Tack. Ordet går till interpellanten Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. För inte så länge sedan så öppnade jag Facebook och tittade tillbaka på en gammal händelse. Det visade sig att idag, för exakt 14 år sedan, så satt jag mig på planet från USA till Sverige och det var efter 6 år i amerikansk skola. Med mig hade jag då en high school diploma och vissa betyg och distansstudier i svenska A och B för att bli behörig till ett svenskt universitet. Skolan var aldrig någonting som jag tyckte var särskilt roligt. Jag var knappast heller någon som hade jättelätt för alla ämnen, utan jag fick kämpa mig igenom. Jag slet och tack vare mina föräldrar också så fixade jag de här distanskurserna i svenska A och B så att man var behörig till svenskt universitet. Efter väldigt mycket slit så fick jag ändå bra betyg och kunde söka den utbildning jag ville på Linköpings universitet. Jag kunde komma in på det program jag ville på grund av att jag slet och på grund av att mina föräldrar faktiskt pushade mig och gjorde vad de kunde för att jag skulle fortsätta kämpa. Jag hade dessutom en vilja att komma tillbaka till Sverige efter så många år, och som 13-åring lovade jag mig själv att den dag jag själv fick bestämma, det vill säga när jag flyttade hemifrån, då skulle jag tillbaka till Sverige. Mina föräldrar bodde kvar. Jag hade egentligen ingenting som gjorde att jag skulle vara tvungen att komma hit. Men, herr talman, idag hade inte jag kommit in. Av den enkla anledningen att man har förändrat kriterierna. Jag har precis samma betyg som tidigare. För mig spelar inte det här någon större roll. Jag har ingen ambition att söka till det programmet igen eller på något sätt. Men däremot så drabbar det här tusentals andra. Vi har ingen aning om hur många som förväntas söka sig tillbaka till svensk universitet nu efter x antal år utomlands. På grund av deras föräldrars livsval. Inte deras egna livsval, utan deras föräldrar. Och det straffas de för. Herr talman, vad finns det för rättvisa med detta? Tack. Tack, statsrådet. Tack, herr talman. Det är alldeles uppenbart det som också Markus Wiechel här från Sverigedemokraterna beskriver, att människor rör sig ju över världen mellan olika länder och av olika anledningar och tar del av olika länders utbildningssystem och också möjligheter att kunna bygga sig själv starkare för framtiden. Jag tillhör ju de som tycker att det är mycket viktigt att vi har de möjligheterna för människor som rör sig över världen, inte minst unga människor. Jag hade en liten annan debatt alldeles innan här med en partivän till Markus Wiechel. Nåväl, i det här fallet så är det faktiskt så att det är UHR, Universitet och högskolerådet, som är expertmyndighet. De är bäst lämpade, det är deras uppdrag att göra bedömningar om meritvärdering av utländska betyg. Det innefattar att bestämma hur betyg från en utländsk utbildning ska värderas i förhållande till betyg från till exempel gymnasieskolan i Sverige. Vid årets granskning så har UHR kommit fram till att betygsfördelningen bland de som har sökt till högskolan med gymnasiebetyg från just USA, som ledamoten nämner här, den är mycket olik betygsfördelningen bland de sökande med en svensk gymnasieexamen. Högskolan, ska vi komma ihåg, är ju den del av det svenska utbildningssystemet som bygger vidare på den svenska gymnasieskolan. Och det är viktigt
mitt perspektiv, att elever därifrån inte har en sämre chans än elever från andra länder att bli antagna till högskoleutbildningen. Det är ju därför det är viktigt att det är just en myndighet inom sitt uppdrag som har till ansvar att göra, en expertmyndighet som har till ansvar att göra den här meritvärderingen. Det är också de som har beslutat om en omräkningstabell. Och jag ser för tillfället inte behov av att vidta några andra åtgärder. Det finns en ansvarig myndighet. De har det här inom sitt ansvarigt område. Och jag anser att det är myndigheten som ska göra de här bedömningarna för att det ska bli så rättvist som möjligt. Tack. Tack, Markus Wiechel. Tack, herr talman. Ja, regeringens paradgren det senaste året har, om inte att skylla ifrån sig på andra aktörer, så har det varit att gömma sig bakom sina egna myndigheter. Och det här har vi sett gång på gång. Det gör det tyvärr inte mindre beklagligt. Så även i detta fall. Jag menar, är det så att man ser att det finns ett uppenbart problem, och jag hoppas verkligen att statsrådet ser det, då förväntar jag mig att man som minister tar och agerar. Och jag menar, vi kan ju själva höra i svaret, man vill att det ska vara likvärdiga villkor. Elever ska ha samma chans oavsett vilken skola de har gått i. Ska vi göra förändringen också baserat på olika gymnasieskolor i Sverige? I vissa skolor kanske en större andel som presterar bra. Är deras A-betyg mindre värt än i de skolor där det är färre som presterar bra? Det är precis samma sak. Jag förstår inte hur man kan påstå att det här på något sätt handlar om rättvisa eller likvärdiga villkor. Det må vara någon form av socialistisk rättvisa där man på något sätt ska straffa dem som kommer från ett område där det går förhållandevis bra. Men det är ingen rättvisa. Och sen olik betygsvärdering. Ja, absolut. Det finns olika betygsvärderingar. Men faktum är att om vi tar USA som exempel. Där är inte betyg, precis som statsrådet också sa ursprungligen i sitt svar. Det är inte bara betyg som spelar roll. Det är vissa andra saker. Extra credits. Det innebär att man kanske har aktiviteter efter skolan som räknar in, eller som man kan tillgodoräkna sig när man söker till college. Samma möjlighet finns inte i Sverige. Då borde väl snarare de betygen värderas uppåt, inte neråt, på grund av att man inte har allting som man får i Sverige. För här är paketet komplett, så att säga. Och sen nämnde statsrådet att svenska elever skulle ha svårt att konkurrera. Vad har det med någonting att göra? Huvudsaken är att det är likvärdigt, att det är rättvist, att man bedöms på samma kriterier. Och det gör man inte idag. Tack. Tack, statsrådet. Tack, herr talman. För att vi ska kunna ha ett system där antagningen till högre utbildning sker på lika villkor, då måste utländska betyg värderas i förhållande till svenska gymnasiebetyg på ett korrekt sätt. Det här är av största vikt, och de omräkningstabeller som är framtagna av den ansvariga expertmyndigheten UHR garanterar en likvärdig värdering. Jag har förtroende för att myndigheten med expertis på området sköter den uppgiften. Större förtroende än om det skulle vara så att det är Sverigedemokraterna som skulle bestämma vilka betyg som var tillräckligt bra eller inte för att man skulle ta sig vidare i det svenska utbildningssystemet. UHR har ju alldeles nyligen också varit i utbildningsutskottet med anledning av detta och berättat om det arbete som man gör som myndighet under det ansvar som man har. Jag hoppas att ledamoten eller partivänner till ledamoten i utbildningsutskottet också ställde de här frågorna till myndigheten, eftersom de är ansvarig myndighet för framtagande av till exempel av den här omräkningsmodellen. Sen vill jag väl bara lägga till i den här debatten att det är väl för väl då att vi har ett system i Sverige där gymnasiebetyg är ju inte den enda vägen till att komma i fråga för att få den mest attraktiva, den högskoleutbildning man allra helst önskar. Det här är ju en anledning till att inte minst jag som statsråd, men också vi socialdemokrater, är väldigt angelägna om att vi fortsatt har möjligheten att kunna konkurrera om en högre utbildning också med högskoleprovet. Och regeringen har ju inte minst under den här pandemin gjort ett antal åtgärder för att
öka genomförbarheten också under pandemin av högskoleprovet. Det är en viktig andra chans för att kunna ges en möjlighet att kunna konkurrera om de utbildningar som är mest eftertraktade. För det är ju ett urvalssystem helt enkelt. Tack. Tack. Slutanförande. Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Tack, herr talman. Ja, olika sätt att hamna på en utbildning, att man kan söka genom högskoleprov och så, det är naturligtvis jättebra, men det ändrar inte faktumet att om det är så att ens föräldrar har valt att bosätta sig utomlands och man därför studerar utomlands i en exempelvis amerikansk high school, så innebär det att man diskrimineras. Det är ren och skär diskriminering på grund av vilken skola man har råkat gå i. För det handlar inte, återigen, det handlar inte om prestation. Det handlar inte om hur duktig man är. Föreningen Svenskar i världen hade ett solklart exempel på detta. En ung tjej som hade kämpat och fått toppbetyg, alltså maximalt. Hon kunde inte få högre betyg i amerikansk high school. Så kom hon till Sverige och då räknade de hennes betyg som 19,0, inte 20,0. För att hon hade gått i amerikansk high school. Enbart för att hon hade gått i amerikansk high school. Det här är inte rättvist. Det här är fullkomligt orimligt. Och precis som statsrådet själv nämnde, så utlandssvenskar är en enorm resurs för det svenska samhället. Personer som har spenderat några år utomlands, fått kontakter, kunnat få nya lärdomar, kommer tillbaka. Varför ska de inte få samma möjlighet? För de har inte samma möjlighet. Det spelar ingen roll vad statsrådet står och säger. De har inte det idag. Och det är, jag är själv ett tydligt exempel på det. Jag gick själv in efter att ha läst om det här och kollade på valideringen. Varför är mina betyg lägre idag än för 14 år sedan? Tack. Tack. Slutanförande. Statsrådet Matilda Ernkrans, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Ja, människor rör sig över världen av mellan olika länder. Det vet vi av olika anledningar. Man tar del av olika länders utbildningssystem. Det tycker jag är viktigt. Varje person växer med utbildning. Det gör det möjligt att man faktiskt kan få en bättre framtid. Man kan få sitt jobb, man kan försörja sig själv och bidra till samhället. Det är viktigt att det här fungerar på ett bra sätt för alla som är inblandade. Som ansvarig minister tycker jag att det är en självklarhet att antagningen till den högre utbildningen i Sverige ska ske på lika villkor med utgångspunkt i svenska antagningskrav. Och det innebär att betyg från utländsk utbildning behöver värderas i förhållande till betyg från gymnasieskolan i Sverige. UHR är expertmyndigheten. UHR har också varit i riksdagen hos utbildningsutskottet alldeles nyligen för att svara på just de frågor som handlar om hur myndigheten har tagit ansvar för den här typen av omräkningsmodell. Jag hoppas att ledamoten ställde de frågorna då till UHR eller ledamotens partivänner som sitter i utbildningsutskottet. Det ligger i UHRs uppdrag att löpande utvärdera konsekvenserna av antagningsreglerna. Och det är myndigheten som är bäst lämpad att göra bedömningar om meritvärderingar av utländska betyg. Det torde väl ledamoten veta att det är inte enkelt att dra slutsatsen om att en högre andel med högsta betyg betyder att elever i det skolsystemet har lyckats prestera maximalt. Det går inte att dra de slutsatserna, bland annat enligt myndigheten UHR. Och det kan vi väl också se här i Sverige, att vi har ett problem med glädjebetyg som inte alltid motsvarar att man har med sig de kunskaper som man behöver för att ta sig vidare till nästa nivå. Det är viktigt att vi har ansvariga myndigheter som har inom sitt område och sitt ansvar att se till att det här sker på ett korrekt och likvärdigt sätt. Tack. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 796 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, om Universitets- och högskolerådets validering av utländska gymnasiebetyg är därmed avslutad.